en defekt eller MC, och så ska du bli dömd för att ha gjort. Vi är här idag på Näringsdepartementet för vi ska framföra SMCs synpunkter kring skrotningsdirektivet. Det kom ett förslag från EU som berör den här gången också motorcyklar. Och det är ett fullkomligt onödigt förslag som ska lösa ett problem som inte finns, hvor man vill undvika att gamla motorcyklar ligger och skräpar naturen ned. Vi märker att det finns en stor belastning då på den enskilde MC-ägare men också på skrotningsföretaget, vilket det kommer göra att det blir väldigt dyrt för företaget och väldigt svårt för den enskilde att överhuvudtaget kunna hantera allt administrativa bördan, som slutligen resulterar att vi kommer inte ha tillgång längre till reservdelar som till våra motorcyklar. Ja, det är ju klart om MC-skrotarna de ska betala extra gebyr, vi ska finansiera det via konsumenterna, SMCs medlem. Det är inget bra. Men det finns flera delar i det här som absolut inte är okej. Och det är om man nu har, som jag, en äldre MC som är till exempel 20 år gammal och så ska jag reparera den. Och om reparationskostnaden överstiger värdet, ja men då får jag inte sälja min MC. Och om jag inte får sälja den och jag gör det ändå, då gör jag något straffbart. Du ska få gå hela den här vägen via tingsrätt, hovrätt. Ja, det blir ju kvar, ja. Jag har varit verksam med sådana här frågor nu i stort sett i 30 år. De poppar ju upp med 5-10 års mellanrum. Och den här känner vi att det är en av de allvarligaste frågorna som har dykt upp på sistone. Eftersom det på sikt kan hota hela hobbyn med både tillgång och exportfrågor vad det gäller reservdelar av hela fordon också för den delen. Och vi har tittat tillbaka på den frågan som var för 2 år sedan med avfallsfordon och detta är ganska likartade problem. Vi vill kunna skydda hobbyn i framtiden också, sett inom en 10-årsperiod. Men den ska vi kunna skriva det också. Ja, precis. Vår huvudlinje är att vi vill ha en tydligare och bättre definition av historiskt fordon, liknande den vi har i Sverige och inte det förslag som kommer från kommissionen. Vi har också funderingar kring reservdelshanteringen och skillnaden på ett begagnat och uttjänt fordon i det förslag som ligger. Det bästa vore egentligen om man återremitterar det här och fick arbeta om det här förslaget i EU, därför att det finns så mycket luckor och så otroligt mycket tolkningsmöjligheter här så att vi får inte svar på de här frågorna. Det gör det att det är ofullständigt, skulle jag vilja säga. Och sen blandar man in avfall och historiska fordon med varandra. Det hör inte hemma. Jag skulle vilja att det finns en övergripande paragraf som konstaterar att historiska fordon är undantagna från de här regelverken. Punkt slut. MC har inte varit inkluderat i det här tidigare och kommer plötsligt in. Och jag tror det är ganska viktigt att vi uppmärksammar 3/4 av de MC som kör ute på vägarna idag, de är över 10 år gamla. Vi har frågat runt hur många har hittat en MC, en end of life MC ute i skogen. Och vi har inte lyckats att hitta en enda. Ved det nya regelverk som man har tänkt eller förslaget betyder att då kommer du som privatperson att begå en kriminell handling om du säljer din MC till en annan entusiast som har skaffat reservdel eller som kan renovera och reparera det här. Ärligt talat är jag chockerad över att kommissionen kan sitta och säga åt oss att ja, men det här ska ni inte, det kommer aldrig att bli upptäckt. Det är inte privatpersoner vi går efter. Men när vi pratar MC som är relativt sett en beskedlig liten marknad, så finns det ingen anledning att sätta det här stora apparat igång.